Det är inte torsdag. Nej, inte torsdag. Ska börja då? Hur fan är jag med Kina? Ja, men jag har inte. Du är nära. Tack för idag, tack för en underbar vanlig dag. She will listen to me while I want to speak about the world we live in and life in general. Och jag förstår dem som förstör sig vid stereon, för jag är hellre blind. Jag är hellre blind än ser ditt liv utan mig. Du är nära, bara två, tre kvantar från mig. Men min kära, jag måste gå lång väg för att nå dig. Gode Gud, det är sent nu, snart halv tre. Men hur har det lördag imorgon och jag kan sova hela dagen. Tack ska du ha, när du släcker vid du och jag. Tänk vad lite man förstår.